Lennart berätta en historia om kemsex som den första boken då. Och det där är ju, ja, based on a true story. Och sen höll vi på jättemycket, ska vi skriva någonting som är reportageböcker? Då måste man kunna bevisa det till, ja, mer än 100%. Mm. Och lik förbannat, jag tycker inte om att svära, eller min fru tycker inte om jag svär. Ni tar bort det. Men det blir nej, nej, håll det kvar. För jag måste visa att jag är en vuxen människa. Jag kan svära om jag vill. Där har vi citatet. Ja. Och välkommen till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida har jag som alltid författaren, min bloggkollega och till lika namn Peter Westberg. Mm. Det var så länge sedan jag sa den där harangen så att jag höll nästan på snubblade lite grann. Snubblade på orden. Ja. Vi sitter här med dubbla uppsättningar mazariner. Hur fan blev det så här? Det är för att jag köpte ett och du köpte en. Ja, ja. Ah, ja. Skönt att man är hungrig. Ja, så är det. Idag har vi två stycken gäster med oss, så att förutom att vi ska tala om att vi gärna vill se att folk följer oss på sociala medier, så kör vi igång. Ja, jag tycker det. Veckans gäster är en duo som består av en knarksnut och en skådespelande KBT-terapeut. Varmt välkomna säger vi till Lennart Karlsson och Benny Haag. Tackar, tack, tack. Kul att ha er här. Mm. Jätteroligt att vara här. Mm. Vi har gått runt och fått en redogörelse om brottsläget i Upplands Väsby du är just nu. Men det tar vi ett annat. Det tar vi i ett annat läge. Jag tycker att vi kan hålla oss till böcker och annat. Mm. Men vi tänkte faktiskt börja i den änden. För som sagt, 30 års erfarenhet från polisen. Mm. En av Sveriges främsta narkotikapoliser. Mm. Det hänger ju ändå lite ihop med böckerna. Ja, absolut. Såklart gör det det. Det är ju mycket av mina liksom, yrkeserfarenheter och yrkesupplevelser som finns med i de här böckerna såklart. Så det hänger absolut ihop. Ja. Eftersom det som vi brukar säga i Gubbängen där jag kommer ifrån, based on a true story. Ja, det där får man ju då lite sådär dra åt som man vill, va? Ja, det brukar ju stå så på filmen när det ska vara lite spännande. Mm. Based on a true story. Och det är det verkligen. Ja, men det är det absolut. Och det är ju klart att jag har jobbat i över 30 år som polis. Och det finns ganska mycket att ösa ur. När vi sitter och pratar och liksom sitter och fnula på vad vi ska skriva och vilka stories vi ska ha, så berättar jag ofta saker som jag själv tycker är liksom banala vardagshändelser. Mm. Och så ser jag på vännen, han höjer på ögonbrynen och så, men det där är ju helt otroligt, det där borde vi kunna skriva någonting om. Och sen är det nästan lite terapeutiskt också. Benny smygterapeut av mig, tror jag lite grann. Nej, inte med avsikt. Nej, men det han fakturerar sig. Exakt. Nej, men det, man kan säga så här att ju mer jag berättar, desto mer saker kommer jag ihåg. För att ett polisliv över 30 år, så har man varit med om så pass mycket saker. Och mycket liksom packar man ganska långt bak i ryggsäcken. Mm. Så att det blir också mycket minnen som väcks till liv. Ja, vi satt med Simon Häggström här för i höstas, och han sa det att man behöver inte hitta på så mycket. Nej. Det räcker bara att skriva ner det man har varit med om, så kommer man väldigt långt om man jobbar med den typen av saker. Men jag tänker på det här. Det är en ganska intressant process. Nu ska inte jag låtsas som att jag är någon författarexpert sådär. Men jag nej, du ska inte nu dissa dig själv. Nej, men, utan vi sitter alltså med varsin dator, lite grann som Lars Kepler, klär oss i vitt.
Och så sitter vi med ryggen mot varandra. Drömde du det där i natten? Nej, men jag, när jag läste det att de hade sagt det i DN, då kände jag så här, fan, det jag vill också bli författare. Nej, men vad jag försöker säga är så här, bortsett från Kepler då, som är fantastiska författare. Ja, så. Jättebra tycker vi. Och det var inte ironi. Nej. Så är det så här, att jag inbillar mig att de flesta författare som ska skriva kriminalromaner eller deckare eller så, de kanske har börjat med att de har en bra story. Och sen gör de en massa research för att få liksom detaljerna hyfsat rätt och så vidare. Och att den här researchen i någon mån kan inbilda mig kanske blir en utmaning för dem. Därför att man liksom behöver kanske läsa på eller besöka. Vi hade en berömd författare, tänkte säga vem, som besökte vår polisstation här förra veckan inför en ny bok och sådär. Men vi har ju det, så att säga, vi har en omvänd process. Vi har ju researchen klar på plats. Mm. Vi utgår ifrån faktiska händelser, men liksom skriver åt det andra hållet. Alltså, eftersom det här är inte dokumentära böcker, utan det är romanerna. Men vi behöver liksom hitta en fiktiv story att knyta ihop de här liksom sakerna som är baserade på verklighet. Och det är ju våran utmaning egentligen. Ja. Och det är ju Benny väldigt duktig på. Grejen var ju så här från början. Vi liksom började skriva tack vare på grund av pandemin. Mm. För att jag har en begåvning i livet. Och det är att, Henrik Schiffert sa, när han hade en föreställning, att han är inte begåvad, men jag har en förmåga att söka upp människor som är begåvade och knyta dem till mig. Och det där tyckte jag var så fascinerande, och det där stämmer för mig också. För att plötsligt så kommer jag på, jag borde ringa Lennart Karlsson när det är pandemi. Jag är KBT-terapeut, jag är liksom föreläsare. Och det bara togs ju bort, va? Och då tänkte jag, vad ska jag göra? Jag får inga pengar, hur ska det här bli? Men jag ringer Lennart Karlsson och ser om han har någon kul idé att skriva någon bok eller så. Och här kommer vi ju faktiskt direkt in på en av våra frågor. Jaha. Om jag avbryter. Ja, lite så. Men det blir väldigt levande. Men hur träffades ni? Hur länge har ni känt varandra? Ja, alltså det var ju lite grann jag fick vara med på Svenska Narkotikapolisföreningen. De åker runt till lite olika städer. Och så pratar jag om drogen alkohol, som ju också är en drog. Och då, du vet, man är i Göteborg eller man är någonstans, och så sitter vi och pratar lite, och sen gjorde jag en liten podd också om alkohol ett tag, och då var Lennart med där och pratade. Så att jag liksom, det var inte bara sådär, åh, vad fan jag ser på agenda, Lennart Karlsson, honom ringer jag. Utan vi hade sett honom. Ja, precis. Och vi hade ett möte när jag skulle vara med där på Narkotikapolisföreningen. På Vapiano i Gamla stan. Så därför tyckte jag att det var så bra att vi hade mötet på Vapiano i Gamla stan. Och där skulle jag då fråga Lennart. Va? Jag tyckte det var så bra. Va? Det liksom började mitt och slut. Du hade planerat det. Ja, jag hade planerat. Men jag hade inte planerat hur det skulle gå. Nej. För att vi var ensamma i stort sett i Gamla stan. Det var en helt bizarr upplevelse. Ja. Alltså, det var alltså i värsta pandemin. Ja. Nu pratar vi alltså mars-april där, 2020. Ja, det var väl så där. Ja. Och sen så sa jag, tänkte så här, när vi hade käkat och allting, att men Lennart, fan, vi skulle skriva någonting. Vad säger de om det? Och då förväntade jag mig att han skulle säga, jättekul det, men det är så mycket jobb nu, var det pandemin och så här. Men okej. Ja, nej, men vad fan, nu måste jag tillbaka till jobbet. Men istället blev det precis tvärtom. Han blev alldeles sådär eld och lågor, va? Och sa att vi kan inte prata om det här. Jag tror han skojar, va? Varför inte det? Nej, men det kan vara folk som lyssnar. Va? Så vi gick där. Och det var helt tomt. Ja, men det var några där. Han har rätt som dramatiskt skapande människa att överdriva. Det har man. Alltså, bara man inte överdriver och säger, fan, när jag lirar NHL, Washington Capitals, då är det fel. Men om jag var materialare i Washington Capitals, då det kan jag säga, ja, men du vet, vad kul han var, han, och så säger han något känt namn. Va? Så va. Washington Capitals, sa alla. Ja, varför de av alla? Ja, men så då gick vi mot polishuset där, och Lennart berättade en historia om kemsex, som den första boken då.
Och det där är ju, ja, based on a true story. Och sen höll vi på jättemycket, ska vi skriva någonting som är reportageböcker? Då måste man kunna bevisa det till, ja, mer än 100%. Mm. Och lik förbannat, jag tycker inte om att svära, eller min fru tycker inte om att jag svär. Ni tar bort det. Men det blir nej, håll det kvar. För jag måste visa att jag är en vuxen människa. Jag kan svära om jag vill. Där har vi citatet. Ja. Och då tänkte jag, vi kommer aldrig kunna bevisa det här. Och blir det liksom någonting, skruv på det hela, så kommer det bara försvinna bort. Va? Frågan är om det blir bättre. Alltså liksom... Ja, nej, men du vet, då är det någon som tycker att det här är fel och att det här är dumt. Så att, då tänkte vi så här, kriminallitteratur. Mm. För då kan man också överdriva och göra lite större och lite mindre och sådär. Mm. Så att det var vår ingång. Det var inte det att, fan, vi ska bara känna stål alla. Fan, vi bara liksom... Vi bara skriver men det var ju ditt underliggande. Nej, du, absolut du fick inte. Ju inte in några pengar under pandemin, sa du. Ja, men jag tänkte, inte kommer jag få in några pengar på att skriva deckare. Det hade jag ingen tanke på. Men att vi skulle berätta om en sanning på ett dramatiserat sätt. Ja. Mm. Hur mycket skriverfarenhet hade du i den tiden? Ja, men jag har skrivit ganska mycket. Den här föreningen som jag nu är ordförande för har ger ut en medlemstidning. Fem nummer per år. Och där skriver jag en hel del artiklar. Och skriver ledarartiklar och sådär. Och det har gjort så. Innan jag blev ordförande i föreningen var jag med i redaktionen. Så jag har skrivit en hel del. Och jag har också... sneglat på liksom någon gång för länge sedan när jag hade tid över så satt jag och plojskrev på något eget manus och sådär, så tankarna har ju funnits där. Lennart skriver väldigt bra. Ja, jag säger inte vilka, men det är lite sådär att det där kan du skriva om, så då skriver han ett kapitel om en grej. Och sen är det ingen som har sagt, vad konstigt, för det där är ju helt annorlunda. Så att om man tycker att det jag skriver är bra, så skriver också Lennart bra, för att, ja. Men vi har ju en liten speciell process så, när vi skriver. Och vi börjar ju med att vi träffas egentligen och har någon form av liksom brainstorming. Att vad ska vi nu först äter vi en räksmörgås. Ja, räksmörgås, precis. Och dricker det Trocadero. Obs, ej light. Ej light. Nej. Alltså viktigt. Men så kommit med Trocadero light känns. Alltså man ju också Trocadero must, ja, som jag vill gärna rekommendera den. Den är god. Och vi är inte sponsrade av. Nej, vi är inte sponsrade. Vi är bara... Vi är inte heller sponsrade. Nej, exakt. Men så vår process är ju då att vi börjar och vi träffas och vi brainstormar lite grann och vi har någon idé. Och sen liksom när vi har ett embryo till vad vi kanske ska skriva om så tankar Ben egentligen av mig genom att sätta på en bandspelare och jag sitter och berättar saker, Och vill betona att när jag sitter och berättar saker så gör ju då jag det på ett sånt sätt så att liksom det är ju avidentifierat. För jag kan inte sitta och liksom prata om människor, nej, adresser, utan jag får liksom berätta i runda slängar liksom om händelser. Mycket av det jag berättar ligger en bit bak i tiden. Och sådär. Och sen kan man säga, sen börjar det hårda jobbet då. Då börjar Benny liksom, och Benny skriver för hand, ska jag notera. Först för hand och sen på datorn. Ja, Tony Fischer skriver alla sina böcker för hand också. Mm. Tycker vi, det är sånt som, alltså, det är sådana små detaljer som man tycker är intressant. Det är väldigt skojigt att skriva för hand och det känns... begåvat på något sätt. Och sen så man kan säga första boken så drog ju Ben ett oerhört tungt lass, för där skrev du faktiskt det mesta. Sen kom jag in som någon slags kvalitetssakgranskare då, framförallt när det gäller de polisiära detaljerna. Sen ska vi inte glömma att vi har ju Sanna som är vår guldgruva. Sanna Ernlund. Sanna, mina ord som jag så skojsigt säger. Hon är fantastisk. Hon är vår redaktör. Mm. Och hon är så snäll. Mm. För att annars kan redaktören vara så här, men det här är dåligt. Så här kan du inte skriva. Men hon är inte så. Nej, utan hon skrattar lite och säger att
de kan inte vara i både Luleå och Singapore samtidigt. Men, och då säger jag så här, ja nej, men har du rätt i. Och sen har jag också en inställningsgrej, va? För att när jag var yngre, jag är ju 62 år nu, va? Men när jag var yngre, då var jag skådespelare, jobbade på den fantastiska teatern Dramaten. Och då när man är ung och skådespelare och jobbar på Dramaten, då vet man hur världen ser ut. Det finns ingen människa som kan tala om för mig hur man ska göra saker och ting. Det finns ingen, för jag vet bäst själv. Nu är jag så gammal så att jag tänker, jag vet ingenting själv. Så att jag säger så här, samma. Säg hur jag ska göra när hon har läst. Så gör vi så. Mm. Och likadant så säger Lennart. Ja men vad bra Lennart. Och så gör vi så. Nej, men det är ganska bra. Ja, det är jättebra. Nej, men det är jätte, ja, hon är fantastisk på alla sätt och vis. Och sen då så första boken, jag återvänder den till det som inte syns. Mm. Då hade jag liksom så här bestämt mig. Jag hade bestämt mig redan vid första mötet att här släpper jag inte en jävel över bron när det gäller polisiära detaljer. Allting ska vara 110% korrekt. Mm. Därför att jag har själv varit, och jag har väldigt många kollegor som sitter och pratar på fikaraster och lunchraster. Och, ja men såg du den där serien, den är ju skitbra. Jo men. Ja. Och så kommer det här, ja men de gör så här. Och de pratar i radio så, och de gör så och de gör så. Och jag hade bestämt mig för att jag skulle kunna gå tillbaka till mitt arbete. För jag hade inte heller någon tro på att vi skulle bli några storsäljande författare. Så att jag skulle kunna gå i pension tidigt. Utan jag inser att jag ska tillbaka till min arbetsplats. Jag ska kunna stå för det vi har skrivit. Och då måste jag kunna fronta mina kollegor. Så att nej men alltså jag har åtminstone. Okej, ni får tycka att det är skit. Men de polisiära detaljerna är korrekta. Men ganska snabbt så insåg jag att. Fan vad tråkigt det blir. Alltså det är ju skittrist. Ja, nej men alltså, och då liksom inser man att nej men jag det får vara lite sådär. Och då är det klart att jag fick ledningar efteråt sådär. Liksom. Har du något bra konkret exempel? Ja, men det är en kollega som ringer upp mig bara några veckor efter han läst boken och säger på lite, nu ska inte jag försöka imitera göteborgska för det gör vänner mycket bättre, men han säger på lite dygg göteborgska, det var fan vad snabbt teknikerna kom ut. Nu blev det skånska. Vad händer? Ja, men det var fan vad snabbt teknikerna kom ut på platsen till Stockholm. Jaha, ni är väldigt duktiga tekniker. Och då vet man ju liksom i den polisiära världen att det tar ju liksom ibland ett helt dygn innan teknikerna kan komma ut för de är så överbelastade. Och här kom de liksom så här bara. Fast jag tycker det är så väldigt intressant, va? För att när man ser deckare eller läser deckare, jag hoppas jag inte trampar i något klaver nu, men jag kommer inte säga några namn, så är det här. Vad tror du? Får du få reda på? Jag vet. Jag tror att vi måste jobba vidare med det här. Och så där håller du på i 40 sidor. Man blir ju tokig, va? Man blir ju tokig i huvudet av att det inte händer någonting. Så jag vill att det liksom ska hända och hända och hända och hända. Va? Inte för att det ska vara action. Utan för att den här segheten där man... Ja, det tar 7 månader va, om man får ändå att det är fattiga som har gjort det. Jag tycker det är liksom jobbigt. Men i fjärde boken då? Ja, men precis. Och det där, nej, utan det ska hända. Men vi hade också som idé att det inte skulle vara sticka ut ögon eller köra upp saker i olika öppningar och sånt där, va. Ändå så... Och folk tyckte att vad otäckt det var. Men det kan ju vara otäckt på ett liksom lite psykologiskt plan. Mm. Hur utsatt den här Sarin blir och han kommer till Sverige och sådär, va. Jag kan säga i den tredje boken som ska komma i mars har han bestämt sig Sarin för att bli polis. Mm. Spoiler! Nej, men alltså grejen är väl den att jag jobbade ihop med en racerförare för många år sedan och han fick ju uppdrag att hjälpa något sånt där spel, något bolag som gjorde dataspel, att förklara hur en racerbil fungerade, för det visste ju inte de här killarna som programmerade spelet. Så han satt med en leksaksbil och körde runt på en bana och så förklarade han att om man trycker på gasen
fullt här, då händer det här och så. Mm. Och de satt och antecknade och till slut så var det någon som sa, ah, okej, okay, nu hör vi vad du säger, men vi kommer inte göra exakt som du gör, för nej, det blir ingen bra spelupplevelse. Nej. Och det är ju precis samma sak med polisarbetet. Okej, okay, jag hör vad du säger, men vi måste speeda upp den här processen. Fast det är ju samtidigt så, alltså, vi, det här som Lennart sa tidigare, alltså, vi har ju inte en massa research, utan jag säger bara till Lennart, funkar det här? Och liksom, nah, det där är lite för mycket. Ja, men då tar vi ner. Så att liksom, Lennart blir den som säger ja eller nej. Mm, så det är inte det att, ja men jag tror jag tar min någonting rymdfarkost och åker iväg. För det tycker Benny Hag är festligt. Mm. Nej, vi har inga rymdfarkost. Det är väl en annan bok. Ja, det är en annan bok när vi gör oss in i science fiction-branschen. Nej, men och sen var det ju då i bok två då, det uppenbara, så var det ju då vissa stycken som var... vissa kapitel som jag kände var så sprängfyllda med liksom... autenticitetsdetaljer. Mm. Så att jag, då sa jag till Ben, men vet du vad, istället för att du sitter och skriver så ska jag sitta och ändra i efterhand och så ska vi hålla på så fram och tillbaka. Mm. Så skrev jag ett gäng kapitel. Mm. Men då bestämde vi också för att när jag hade skrivit klart mina kapitel så fick Benny ta hand om dem och så fick Benny jobba om dem språkmässigt. Så att det liksom lirar med Bennys ton i språket. Mm. För man har olika toner. Ja, ja, man absolut. Har olika toner i språket. Mm. Och det handlar om hur man använder begrepp. Det handlar om hur man liksom, vilken ordföljd man har. Massa sådana här små, små detaljer. Mm. Och jag tycker själv inte om jag har läst böcker där det är två författare. Där man direkt kan se vem som har skrivit vad. Mm. Då blir jag mera liksom upptag. Då, hos mig väcks någon slags nyfikenhet. Aha, nu ska jag se här om jag kan klura ut. För att det, här, det är inte den här boken som Lennart menar. Nej, men det var ett exempel. Det var ett exempel. Men så det, då blir jag mera besatt av det än att liksom faktiskt ta till mig själva storyn. Ja. Sen är det också lite grann eller väldigt mycket så att jag tycker om, jag har hållit på med föreläsningar jättemycket med olika ämnen, att är man publik eller läsare i det här fallet, ska man lära sig, lära sig någonting. Och det är inte så alltså, högtidligt, utan till exempel när de här killarna som ingår i en gängkriminell grupp, när de åker iväg i någon tjusig bil och sådär, då har de en skruttig jävla bil efter med vapen i. Och det där vet jag någon aning om. Mm. Och då får man lära sig det. Då får man lära sig det. Eller till exempel vad maxa är. Får man lära sig om man läser Det uppenbara av Hag och Karlsson. Så för kommit ut Lennart, jo, den har kommit ut. Det är en bok som inte har kommit ut. Som heter Det vita guldet. Och här har vi en vitt som vi alltid brukar ta. Nämligen, vi tänkte att det skulle heta Det vita pulvret eftersom det handlar om heroin. Men då tror alla människor att det handlar om en sverigedemokratisk riksdagsman. Ja, det var väl roligt sagt. Men jag tänker vi hoppar tillbaks till första boken. När ni då träffades i brinnande pandemi, kom på att ni skulle börja samarbeta. Hur lång tid från det mötet till liksom ett första utkast tog det ungefär? Svårt att säga faktiskt. Alltså jag hade ju inget att göra. Lennart som är polis, han jobbade full tid i alla fall. Mm. Så att jag hade ju tid, va? Och jag älskar ju skrivandet. Jag älskar ju alltså jag kan ha en papper eller block, penna. Och jag vet fortfarande inte vad jag ska skriva. Inte ens där vet jag. Men det blir i alla fall bokstäver. Ja, för att jag älskar det där med att skriva. Men vi var väl någon gång... Det första utkastet var väl någon gång... Alltså vi var väl... Det var väl någon gång efter sommaren tror jag. Så det var ganska snabbt. Ja då. Alltså vi hade sådär... Vi skrev 80 sidor ungefär. Och sen skickade vi runt det till förlag. För jag har ju gett ut böcker på andra förlagen. För det här var din skönlitterära debut. Ja, men du har det här gett var ut den skönlitterära. Mm. Men det här var på det eminenta Ordfront förlag. Mm. Har vi fått det sagt. Mm. Men jag har gett ut på andra
förlag. Och jag vet att det viktigaste är att ha ett förlag. Mm. Det är ut, alltså man kan skriva världens bästa bok, men får man inget förlag intresserat eller så, då spelar det ingen roll. Nej, så är det. Så att vi började skicka runt till förlag, och jag som är arbetarklassmänniska är ju så här, man skickar till ett förlag och så får de svara. Man kan inte skicka till flera, för då tycker de att man är så, vad fan har du skickat det här till flera, inte bara till oss? Då tycker de inte om mig, va? Så att då skickade jag till ett stort, det största förlaget, och hade kontakt då med den, vad blir det, förläggare, redaktör som hade hand om, vad heter han nu? Nu blir jag helt sjuk i huvudet. Han är död nu. Inte Wallander. P.O. Enquist. Nej. Jag tänker Stig. På... Stig Larsson. Nej. Nej. Nej, men alltså, han som har skrivit Wallander, ja. I form av nere i Skåne. Ja. Mankell. Henning Mankell. Alltså förlåt Henning, när du sitter i din himmel. Hon hade hand om, hon har hand om Camilla Grebes böcker och sådär. Jag säger inte hennes namn. Och så skickade jag till henne, och hon fick det inte. Och vi fick hjälp av någon annan på det största förlaget. Och så ringde jag till henne. Ja, nu har det kommit, säger hon. Och jag har börjat läsa nu direkt och så, va? Ja, vad roligt. Sen hörde jag aldrig någon mer. Inte ens ett refuseringsmail, va? Ja. Nej. Allt det jobbet innan. Ja, inte någonting. Va? Och då gav du upp. Ja, och då tänkte jag, jag tror att det var min fru som säger allt klokt till mig. Om jag skickar till flera olika. Kan man göra så? Ja, och då skickade jag till flera olika. Mm. Och då var det ett förlag som jag inte heller kan säga namnet på. Där det var liksom att, ja, jag ska bara kolla en grej. Jag ringer i eftermiddag, ringde aldrig tillbaka, så jag höll på sådär, va. Och så skickade jag lite Ordfront förlag. Och av någon märklig anledning så var det den förläggaren som nu har gått i pension. Som hade en annan mycket, men jag orkar inte nu för jag känner att jag blir sådär, va. Och hon sa på något möte, ta den där, sa hon till Pelle. Då stod stjärnorna och solen och månen. Ja. Liksom det var bara, och sen så liksom, och sen så tyckte Pelle Andersson, eminent chef där på vårt förlag Ordfront, liksom det här skulle ni kunna ändra lite på det. Jajamensan, sa vi, va. Och så frågade han så, kan ni skriva en bok om året? Jajamensan, sa jag, fast vi inte hade någon täckning för det. Och jag bara, what? Ja, så nu skriver vi en bok om året. Ja, eftersom ni har lovat. Ja, man måste ju hålla. Och det går ju ganska bra, får man säga. Ja. Men jag tänker, för de som inte har läst eller lyssnat, berätta lite kort om Stockholm nu som serien heter. Ja, då är det så här att det handlar om två stycken poliser. De heter Walter och Bergström. Varför heter han Walter? Ja, han heter Walter därför att som barn och ung så hjälpte han sin far med biografen uppe i den lilla Norrlandsort där han kom ifrån. Och den där... Bastuträsk by. Minus by då. Ja, Bastuträsk. Ja, var korrekt. Fast inte i boken. Nu komplicerar du så. Ja, visst. Nej, men då var det helt enkelt så att där visades i lagens namn med Sven Walter i huvudrollen. Och den där blev han, den här karaktären i vår bok, så otroligt inspirerad av. Så att han pratade så mycket om den här filmen så att till slut så började hans kompisar säga att nej, men nu räcker det, Walter. Vi hör vad du säger, Walter. Och så vidare. Så han fick smeknamnet Walter. Har det någon samband med dig, Lennart? Ja, men det har ju det. Det har ju det på sätt och vis. För vi har en, apropå frågorna här, så har vi hur mycket Karl som finns det i Volter, eller hur mycket Volter finns det i Karlsson? Ja, det finns en hel del Karlsson i Volter och Volter i Karlsson. Men, och det är väldigt viktigt, men Volter är inte Lennart Karlsson. Nej, och Lennart Karlsson är inte Volter. Det är väldigt viktigt. Och, men det blir intressant för att när den här karaktären Walter och Lennart Karlsson på något sätt blir synonyma med varandra, så tillskriver nu verkliga personer Lennart Karlsson karaktärer som romanfiguren Walter har.
Och kommer fram faktiskt när vi var på bokrelease här uppe i norra Sverige, i Skellefteå och alla ställen i våras, så var det en person som kom fram och sa så här: men var du mobbad som barn? Nej, så det var jag faktiskt inte. Nej. Men, och då har man läst till det här i boken, va? Och liksom gjort sina egna tankar. Och sånt där hade jag kanske inte riktigt räknat med. Men det smällar man får ta. Mm. Walter Bergström finns med. Och de är liksom, kan man säga, det som det snurrar kring. Men sen finns det ett gäng andra karaktärer. Det finns en ung ensamgående flyktingkille som heter Sarin Kadri. Och han kan man säga är baserad på ett kollektiv av unga ensamkommande afghanska flyktingkillar som jag träffade under den stora migrationskrisen 2015. Och Sarin har fått bli någon slags representant för de unga killarna. Sen har vi en ung tjej som heter Linnea Lundström. Förlagan till henne är en ung flicka som jag träffade. Det finns en berättelse i boken som är absolut överensstämmande med sanningen. När jag träffade den här unga tjejen i en knarkarkvart helt enkelt. Och efterhand som vi sitter där och pratar så inser jag att jag har suttit med hennes mamma i samma situation när hennes mamma är gravid med den här, alltså så när man pratar om det sociala arvet, va, så är det liksom verkligen fysiskt påtagligt framträdande. Och sen har vi en skön åklagare, en danska, Dorte Jakobsen. Hur mycket Benny är det i Dorte? Eller Dorte? Inte dumt. Benny finns faktiskt, hör och häpna, mest skulle jag påstå i Linnea Lundström. Ja, faktiskt liksom uppvuxen i ett hem där det inte har funkat så bra och där det finns social problematik. Och det stämmer på mig väldigt mycket. Dorte däremot, hon är alltså, jag älskar ju film. Jag och min fru ser film eller serier varje dag. Vi har liksom tredje akten som vi säger, va? Det är klockan 9 aktuellt och sen ser vi någonting. Och då, jag älskar ju danskt, va? Och det är så, de har så fantastiska kvinnliga skådespelare i Danmark. Jag kan rekommendera nu det här Huset på SVT Play. Sofie Gråböl som tidigare gjort Brottet, ska du också se, finns säkert någonstans. Då tänker jag så här, ja, vi ska ha en dansk häftig kvinna, inte en liksom skitsnygg, utan en häftig kvinna som är som de här häftiga kvinnor. Babette Sidse Knudsen i Borgen till exempel är en annan sådan. Så därför kom hon med, va? Sen är det är skojigt och lite sådär, lite problematiskt att skriver man en bok om en person och sen så skriver man en bok om någon annan person. Men vi har ju med de här, så de måste utvecklas. Mm. Och man tänker att okej, nu i den här boken är han med mer än hon. Då måste hon vara med lite mer i nästa. Så att placera människor, det kan ju bli sådär överlyckligt. Men då, ja, men då kommer ju hon dit eftersom hon går på yoga där. Så alltså, det tycker jag är skojigt att komma på. Vi knäckte ut ett allvarligt problem i Bra i hus över en portion med, vad var det vi åt? Vi skulle ta något så här lite sallad och lite, ja, fräscht. Exakt. Men det blev någon sån här utbankad biff med bianese och så. Extra. Kan man få lite extra bianese? Och där satt vi och käkade, va? Och då liksom löste men vänta, där då? Så att den har jag precis skrivit faktiskt, men Lennart har inte läst det. Så att, ja. I tredje boken blir det. Där ser man. Ja, eftersom ni blev tysta så kanske ni tänker, vart var han? Men ni vågar inte riktigt fråga. Så då tar jag fram den här. Jo, det här är skådespelaren Robert Duvall. Vad var han med? Jo, han spelade Tom Hagen i Gudfaden. Så den adopterade killen som kommer till deras familj och är lite utanför. Han är lite konsiljeri.
Och när jag gick på scenskolan, då spelade vi upp scener. Det var 85 och sådär. Så va? Scener ur Gudfadern, för vi älskar ju Gudfadern. Nu är Tom Hagen, Robert Duvall, inte med i våra böcker. Men han är mitt i prick på mig. Det kan jag säga. Han är, det, om ni tänker så här, aha, han är som Robert Duvall. Oh. Han är även med i Apocalypse Now. Mm. Den här har en fantastisk, det är liksom, det är bombplan och de liksom bara släpper bomber och folk slänger sig åt alla håll. Då står han med bara överkropp. Mm. Cool, bara reagerar inte och säger... Är det Benny upp i dagarna? Är det den självbilden du har? Nej, den stämmer inte med mig. Men han har en av de mest fantastiska repliker i svensk, eller amerikansk filmhistoria. I like the smell of napalm in the morning. Mm. Precis. Nej, men ni kanske vill säga vi... Jag känner att vi kommer vara lite off topic där. Ja. Vi har ju en hashtag vi brukar använda, vi är Benny. Det syftar inte på dig faktiskt, men det kanske fortsättningsvis kommer göra det. Ja. Jag kommer att säga Lisanders bok om Benny älskar baklava, som är också en bok som jag rekommenderar. Jag måste bara säga en grej om det. När jag kommer till Linköping en gång och ska ha en föreläsning på hotell, så ser jag en pub längre bort. Och då ser man inte hela vad det står. Det står Benny H. Jag tänkte liksom, för fan, nu är jag så stor att man döper hubbar efter mig. Det är liksom, så stor är jag, men sen när jag kommer närmare så står det Benny Hill. Det var det. Vad gör man? Ja, nej. Vänta. Ja, och där, var man med i måndagsbörsen? Är det på nu? Ja, det är på. Nu var man med i måndagsbörsen en gång i tiden. Så om man var med, då sålde man liksom bättre, naturligtvis. Va? Mm. En artist kom med och sjöng en låt och då sålde han, om det var vinyl på den tiden. Va? Mm. Men det är en som var med och sjöng Remember My Name, Fame, som sålde sämre. Och det var Peter Lemark, detta geni som jag älskar, Peter Lemark. Och då vill jag ställa frågan. Är det någon som har varit med i er ljudboksklubb och gjort bort sig så att de säljer sämre sen? Pascal Engman. Ja, han, den jäken ville ju inte ha mazariner. Och han visste inte ens vad en mazarin var. Aj, det kommer vi aldrig glömma. Aj, Pascal. Där avslöjar jag. Trodde vi liksom att han var bildad man, men nej. Där trampan. Ja. Vi har ju den liksom mazarin, det är en sån där dammsugare. Nej. Det är skrämmande. Nej, men det är en generationsfråga. Ja. Jo, men ja, ska vi prata om Saida-fenomenet? Ja, Saida-fenomenet. Saida-fenomenet. Mm. Alltså, vi säger ju att vi skriver verklighetsnära. Och det gör vi verkligen. Mm. Alltså, det är i många stycken taget ifrån en verklighet som existerar. Men att vi skulle börja skriva manus till verkligheten, det trodde jag inte att varken jag eller Benny hade sett framför oss. Och det är helt bisarrt faktiskt. För att när vi ger oss in och börjar skriva bok 2, det är uppenbara, så skriver vi saker som händer ett par månader senare. Och det här sker vid ett flertal tillfällen. Alltså, för att förklara så att ni ska förstå. Om vi till exempel i det här fallet, vi kan ta ett exempel i boken. Det finns två stycken kriminella nätverk som är i luven på varandra. Och det är ju som alla vet, det är ju inga... Det är ju inte. Vi vill ju inte beskriva två stycken kriminella nätverk som faktiskt har en konflikt med varandra. För det, vi vill inte elda på några eventuella konflikter. Och vi vill naturligtvis heller att de ska knacka på hemma på våra dörrar och säga att hörru, varför har ni skrivit skit om oss? Mm. Så att vi vill ju liksom då hitta autenticitet, men vi vill skriva liksom om påhittade situationer. Och i den här boken, det uppenbara, så hade vi ett läge där vi resonerade fram och tillbaka. Mm. Vad ska de här kriminella nätverken heta och hur ska de liksom agera mot varandra?
Och då var det så att vi hade ett faktiskt existerande kriminellt nätverk som liksom, de kunde vi inte trolla bort. Eftersom, ja, för att de hade ett lite annat namn. Ett litet annat namn. För att vi, platsen är Sollentuna. Liksom. Mm. Och då kan man inte säga att det är något annat. Alla vet ju redan vilka de kriminella i Sollentuna är. Nu är det inte de personerna vi faktiskt har beskrivit, ska påpekas. Men namnet då på det här kriminella nätverket. Sen skulle det komma ett annat kriminellt nätverk och ge sig på de här. Det här sker, händer en massa saker. Så skulle det komma ett annat nätverk och ge sig på de här. Och då satt vi och funderade. Så, och då sa jag till Benny så här, ja men vi tar några killar därifrån. För de är absolut inte i konflikt med varandra. Och lagom till att vi nästan har skrivit boken klart. Ja men då sker precis exakt det vi beskrivit i boken. Mm. I verkligheten. Vi har en karaktär som i boken heter Stefanovic i efternamn, något annat i förnamn. Han hade från början ett annat namn. Och jag är alltid så där försiktig när det gäller karaktärer och kriminella och namn. Va? För att jag, liksom, jag rotar runt i mitt huvud och tänker, finns det någon kriminell som har någon koppling till det här, som har just det här namnet? Och jag kom väldigt... Vi har till exempel inte en seriemördare som heter Ulf Kristersson. Nej, precis. Och jag kom ganska snabbt fram till att nej, men det här namnet finns inte. Det existerar inte. Det är inga konstigheter. Det finns inga kopplingar mellan gamla juggemaffian och Sollentuna-nätverket och det här namnet. Och sen när vi i princip är klara med boken så blev jag uppringd av en kollega från tullen som säger, du, vi skulle vilja informera, vi har spaning här på några killar som håller på här i Sollentuna och här. Jag liksom säger, ja, så bara vill kolla om du vet vilka de här är. Och så börjar han rabbla namn för mig och andra namnet han säger, det är namnet på vår karaktär. Jag var på riktigt, ja men vänta, stopp. Jag var på riktigt tvungen att säga så här, men vänta, vad sa du? Ja, och så säger han det här namnet. Jag sa, skämtar du med mig nu eller? Han bara, va? Nej, jag skämt. Varför skulle jag skämta? Och jag tungsökte. Han bara, är det? Känner du till honom eller? Nej, ja. Ja och nej. Fast inte på det sättet. Och, men det var mycket såna här små saker. Det fanns flera saker som vi alltså är tvungna då att ändra innan boken går i tryck. Mm. Därför att vi har skrivit någonting som har blivit en verklighet. Mm. Och det är liksom tredje, fjärde grejen som vi kommer in på då, sa Benny. Alltså, jag är ju jätteintresserad om ni har med en lottorad eller någonting. Eller hur? Eller hur? Nej. Men om ni har det så kan ni väl ringa. Ja, ja, då ringer vi direkt. Ja. Travtipska. Ja, nej, jag har inte heller det här. Mm. Ja. Vart var vi? Ja, det går inte. Vi kan då, eftersom ni inte vet vad det är. Alltså det är intressant att Lennart och jag, alltså vi trivs väldigt bra ihop. Vi rings i stort sett varje dag. Och det kan vara, det behöver inte vara sådär något viktigt, utan det kan vara, jaha, vad fan, nu har Hammarby, de har fått en ny tränare. Jag tycker nämligen om det grönvita laget och Lennart gillar det gulsvarta laget. Svartgula. Svartgula, det är lite viktigt. Så att, då kan vi sitta och prata om det. Så att min fru frågar, att har du snackat med Lennart idag? Så, nej, faktiskt inte. Och då, eftersom jag kommer från den här arbetarklassmiljön i Gubbänge, så tänker jag, han är arg på mig. Har det med Gubbänge? Jo, men det är sådär, alltså det är den här jantelagen och så, va? Den fanns väldigt mycket i gruppen. Jag tror att det är ganska vanligt bland små tjejer också. Ja. Ja. Varför, det här kommer jag att tänka på när jag ligger vaken i natt. Det är vanligt bland små tjejer. Ja, att menar hon det är för att du är Linnea. Ja. Men menar han inte att han ser mig som en liten fröken då? Jo, då. Ja, det är också. Det är också. Sa jag något konstigt då innan? Nej, men vi har, jag skojar nu. Nej, men vi har liksom väldigt bra kontakt och vi gör det här för att vi tycker att det är skojigt att skriva och hålla på. Jag har fått i uppdrag att ställa en fråga. Eftersom jag är då lite yngre än vad ni är, men uppvuxen på 80-talet. Och då frågade jag min kompis, som naturligtvis också heter Peter, är lika gammal som mig, vi gick i samma klass. Om jag säger
80-tal och Xerxes, vad säger du då? Då fick jag tillbaka på vändande post trosmärke. Ja. Vi måste gå in lite på Xerxes. Måste in på det? Ja, alltså det är liksom, alltså för mig är det liksom, det är ungdomskultur. Det fanns inte så mycket annan ungdomskultur. Nej, det kanske bara det två kanaler då tror jag. Fyran kom där någonstans. Xerxes. Ja. Xerxes Andersson. För att Xerxes ettan, för att det skulle vara ett ovanligt namn, då blir man uppmärksammad, hade pappan i serien kommit på. Men nu tänkte jag berätta lite hur nära det var att inte Xerxes blev av. Jag gick i ettan på scenskolan. Jag pratar lite fort nu för att det här tar så lång tid annars. Ni får klippa bort det i så fall. Jag gick i ettan på scenskolan, alltså jag var 26. Och då hade treorna sina slutproduktioner. Och då får de i ettan vara så här, alltså sitta och kolla texten. Så att om de säger fel så va. Och då kom Peter Schildt, som är regissör för Xerxes, dit på kvällen. För han letar efter någon som går på gymnasiet till en tv-serie som heter Xerxes. Ja, och då säger jag, för jag hade jobbat med honom 8 år innan i en tv-serie som heter Lycka till. Och då säger jag, men här har du Xerxes! Jag är här, Peter! Ja, fast du är 26 år, den här killen ska gå i gymnasiet. Så att det är, tyvärr. Okej, ja, fan, synd. Och så kom han hem och så kom han på att han ser ju väldigt ung ut. Han skulle kunna funka som att gå på gymnasiet. Så jag fick den rollen. Och då går jag samtidigt på scenskolan och har min praktiktermin på Unga Klara. Där Susanne Osten då bestämmer och är chef och regissör. Och då är det en pjäs som heter Alla utom jag. Som handlar om åldrande och död. Som man ska göra där. Som jag då är med i. Och då kom hon på att ja, men den här ska ju spelas för gymnasiet. För de är ju väldigt intresserade av åldrande och död. Så va? Så den ska köras dagtid. Samtidigt som Xerxes då ska spelas in va? Och då hade jag ett möte med henne. Och säger då att jag har ju fått den här liksom jättestora rollen. Det är 60 inspelningsdagar jag har med 59,5 där jag bara pratar va. Jag hade en jätteliten roll där på Unga Klara. Men om du hoppar av den här produktionen, då kommer du bli ersättningsskyldig. Va? Vadå liksom? Ja, men det bara är så. Du får inte göra det. Och jag blir liksom livrädd och ringer till Peter och säger liksom, jag måste hoppa av det här. För att jag kommer få bli ersättningsskyldig och allt det där va. Och de måste skjuta på premiären, sa regissören och så va. Fasen också. Ja, liksom. Okej, jag förstår. Vi får leta vidare, säger Peter. Sen, av någon märklig anledning, så kommer han på att det är viktigt att jag gör den där rollen. Så han går till SVTs chefer och ber att vi ska spela in Xerxes på kvällstid. Och jag spelar på dagarna den här Alla utom jag. Och de går med på det. Och så kommer man på där på Unga Klara till vilka gymnasier som vill se åldrande och död. Så den går på kvällstid och så spelar Xerxes in på dagtid. Men så oerhört nära det var. Om inte Peter hade varit en fantastiska människa och ville ha med en klart att han heter Peter också. Ja, det är klart att han heter det. Så att, tack snälla Peter Schildt. Men det var ju tur att då McDonald's, för det var där ni satt, var öppet. Klock. I Sundbyberg. Ja. Att det var öppet både kväll och dagtid. Ja, det var inte öppet när vi var där. Nej, det var inte det, utan man liksom, man stänger av vissa avdelningar. Stängde de av hela klock för det? Nej, inte hela avdelningar. Jag kan också säga att, ni vet, alltså då har man ju liksom nått en viss nivå när de stänger av. Men ni vet Börje Lind, som skriver böcker. Silla och Silla och. Exakt. Deras son, i alla fall hans son, jag vet inte om det. Han gjorde en av de här tre killarna i Xerxes. Där ser man. Ja. Då har vi liksom klarat av det. Så där, jag sätter ett kryss på Xerxes.
Som sagt, ni har en bok tre på gång, har ni varit inne på, så det finns det någon liksom någon tanke på hur lång serien ska bli? Nej. Vi håller väl på så länge vi tycker det är kul. Och Pelle tycker det är kul och liksom så va. Vi har inget sådär kontrakt. Vi har ett sjubokskontrakt. För att vi skickar till Pelle och sen får han säga om han tycker det är bra. För jag vill säga, vi har ett sjubokskontrakt, men det här är ju skitdåligt. Så va? Ja, men det är bara ge ut, för jag har ett kontrakt. Det vill ju inte vi. Nej, det är klart. Men vi trivs jättebra med Ordfront. Och jag tror, jag dristar mig till att säga att Pelle och kanske några till där gillar oss. Ja. Kan tänkas. Ja. Men vad har ni fått för reaktioner på serien utöver våra fantastiska recensioner? Nej, men vi har fått väldigt mycket, tycker jag, positiva reaktioner. Sen finns det ju naturligtvis personer som tycker... alltså kritik sådär liksom mot hur vi skriver och sådär, va, det kan jag ta. Och det, jag gillar det, inte att le- med kritik. Jag är Bennys positivitetsfilter, så det är jag som läser och så ger bara de positiva receptionerna. Eftersom jag har jobbat som skådespelare så gillar inte jag kritik. Alltså jag blir så här, är man föreläsare? Ja, Benny Haag, han var väldigt bra, men han var fet tycker jag. Då kommer jag ihåg det här med fetman till nästa gång. Jag gillar inte det. Jag kan tycka liksom att kritik och konst, jag kan läsa igenom på betyg på Storytel eller BookBeat och liksom säga, aha, intressant, det här tyckte den och den och den. Men när det blir lite så här, åh gud, det är så jävla PK, jag är så trött på alla de här flyktingbarnen och så vidare. Då blir jag lite mer så där, då knyter jag näven i byxfickan och tänker, fan, behövde du skriva det för liksom. Men saklig kritik och sakliga synpunkter, nej, men det tycker han, jag är, det var han som hade skrivit det, han grep ju du sen. Som av en händelse, så han fick ju 8 år här för förargelseväckande beteende. Och hur fan hamnade det här knarket i mina fickor? Ja, det kan man undra. Sen vill vi, eftersom vi nu är på ljudboksklubben här, framhålla the one and only, den som vi hade sån tur att få, för det var bara tur, Fredde Granberg, som läser in våra böcker. Vi är så glada och nöjda, och det, så här kan vi säga, det kommer inte ut en bok av Hag och Karlsson, Karlsson och Hag, som inte läses in av Fredde Granberg. Alltså, vi känner ju Fredde lite grann, och alltså, han passar ju in i eran. Alltså, ni är ju en trio egentligen. Alltså, ur det. Alltså, jo, men absolut. Och jag vet ju nu, ska jag inte avslöja allt för mycket, men jag vet ju att Fredde har ett litet visst påbrå från de norra delarna av landet. Och varför han, tycker jag, gör också just den karaktären. Och då kanske de karaktärerna med lite nordligt ursprung på ett väldigt bra sätt. Jag tänker även på Sofia Rupekarssons arbetsträsk och så vidare. Att det finns någonting lite där som... Men det faran som vi tycker, det är ju att när någon gör någonting bra, så är det många som vill ha Fredde Granberg. Du är ju han ganska populär redan innan era. Jo, det är han. Absolut. Men det blir ju inte mindre. Nej. Jag menar, när vi får omdömen av liksom, människor som har lyssnat, så är det ju, oj, fint. Och Fredde är så bra. Mm. Vilket vi tycker är jättekul. Så att det har ju inte försämrat hans liksom, rykte. Men vi blir ju lite sådär att det plötsligt blir att han, det är nu något annat, va. Så att vi håller hårt i Fredde Granberg. Det ska man göra. Och det är värt att vänta ett extra halvår som jag fick göra. Ja, men det skulle vi göra utan sig. Ja. Alltså, du har också Fredde Granberg. Vi fixar till det här. Jag ringer kollegorna nu. Det kommer en grå Tesla här utan. Jag kan stoppa den. Bara kolla in vad som finns i bakgrunden.
Nej, vapen ligger i den skitiga bilen bak. Exakt. Den fina Teslan, den finns det ingenting. Men då kommer vi in på vår näst sista fråga. Ja. Lyssnar ni själv på ljudböcker? Mm. Även när det inte är Fredde som läser. Alltså. Ja, jag lyssnar. Du läser. Ja, jag lyssnar faktiskt inte på ljudböcker. Och det har inte med, liksom, jag tycker inte om ljudböcker. Utan det, alltså jag älskar att läsa, va. Jag är sån där som kan dofta på böcker. Mm. Det har ingenting med, liksom, alltså jag tycker det har ingenting med ålder att göra. Nej. Alltså det här, det är så härligt, va. Det är så, jag, alltså jag, om jag, man får bestämma sin död, så skulle det vara ett badkar fullt med böcker. Jag drunknar inte i vatten, utan jag drunknar i böcker. Mm. Så det är därför, va? Jag kan inte ha, jag har ett förråd på Shurgard fylld med böcker som jag betalar alldeles för mycket för. Och så ska jag börja lyssna på ljudböcker. Men jag kan säga, familjemässigt, min fru lyssnar jämt på ljudböcker. Mm. Och hon tycker att Fredde Granberg är väldigt bra. Mm. Kanske skulle försöka få honom att läsa ljudböcker. Jag älskar att läsa böcker. Mm. Och egentligen av ett skäl, alltså egentligen gillar jag att läsa böcker mer än att lyssna på böcker. Därför att jag är sådär, så att jag vill ge karaktärerna min egen röst. Jag vill hitta min egen, liksom, röst på de här karaktärerna i en bok. Men med det sagt, så mitt liv ser ut så att jag hinner inte. Jag har inte tid att läsa böcker. Och då är ljudboken, tycker jag, för mig perfekt. Jag lyssnar i bilen, jag lyssnar när jag tränar. Jag liksom, och från början var jag lite så här, men nu är jag hooked, alltså. Så jag lyssnar ganska mycket. Jag gick i samma klass på scenskolan som den fantastiska, eminenta skådespelerskan Katarina Ewerlöf, som ju har en bra karriär inom ljudboksbranschen. Mm, så jag kan säga att jag blir lite starstruck nu med Katarina, men jag känner ju henne lite grann, va? Om vi skulle stöta på varandra ute, så skulle vi prata lite, va? Så man kan säga att jag är i ljudboksbranschen lite grann. Eller? Ja. Ska jag inte säga emot? Ja, nej. Om hon skulle gå förbi här ute i Upplands Väsby nu, så skulle du, då skulle vi kunna ha ropat in henne. Ja, men precis. Och säga, tjena Katarina! Och så går hon bara förbi. Det är det som är det hemska, va? Då tycker jag faktiskt kopplingen att du faktiskt har skrivit böcker som har gett ut som ljudböcker. Mm. Det tycker jag är kanske en starkare koppling. Starkare koppling. Ja. Sen har jag också faktiskt läst in en ljudbok. Ja, du ser. Jag säger inte vilken. Alltså jag tycker det är svårt. Jag tycker det är otroligt svårt. Mm. För jag läser och så där man har och hörlurar och allting. Och så tycker någonting. Du sluddrar där på ett ord. Nej, det gjorde jag definitivt inte. Fan, det gjorde jag inte. Ja, lyssna då. Och så är det sluddrat. Och det tar så, jag är dålig på det. Ja, det är en enorm konst, alltså. Absolut. Och jag läste någonstans, om det var någon som skrev på Facebook eller något liknande, som verkar vara initierad i branschen. Mm. De som är liksom riktigt, riktigt vassa. Och dit får vi räkna Fredde Granberg och Katarina Ewerlöf och några till där uppe. De som är där uppe. Att de klarar av att läsa någonstans mellan 2-2,5, max 3 timmar på en arbetsdag. Mm. That's it, alltså. Mm. Och då är det liksom, då är man där. Ja. Så att det är ju inte bara liksom att, ja, men tja, nu ska jag sätta mig och läsa lite grann i den boken. Nej, hålla fokus och ton. Hålla fokus och liksom, inte som du säger, inte snubbla på orden. Nej. Och det är så mycket. Så att nej, men jag menar, du har ju en bra röst, så fanns det tankar? Att du Min fru, som heter Maria Antonio, när ni åker tåg, då är det hon som säger, hon är skådespelerska, jobbade på Uppsala stadsteater. Hon vill jättegärna läsa in böcker. Mm. Så nu tar jag tillfället i akt. Maria Antonio, hon är jätteduktig på att läsa in. När ni åker tåg och hör ni en röst, om 3 minuter kommer tåget till Göteborg. Då är det hon, va? Hon är fantastiskt bra. Nu när jag är på ljudboksklubben, det här kommer min fru tycka är det bästa i hela. Så det här får ni inte. Nej, liksom, vi klipper ut det här till en egen trailer. En liksom, som bara liksom en trailer. Ja. Men Pelle frågade faktiskt, ska inte du läsa in det? Och då
Var det en fråga? Ja, det var en fråga som jag försökte få in där. Ja, och, då, och det var till och med så att om jag läste in så skulle man få en högre procent på det så här. Men trots att jag inte har något jobb, trots att jag lever i fullständig isär, så sa jag nej Pelle. Jag kommer inte att läsa in det här, för jag är ingen bra, och det kommer man bara... Och så sitter jag där, vem fan har skrivit det här skiten? Det är ingen bra. Det är han Karlsson. Det är Karlsson. Så du kommer att läsa in andras? Nej, jag läste en och det var första och sista kan man säga. Mm. Ja, det är en speciell konst. Ja. Ja, nej, men just alltså, om din fru då hörs i hög... Maria Antonio. I tåghögtalaren, så kanske hon då liksom förknippas med det. Och det är ju faktiskt, om vi nu tar Fredde, så alltså, de första böckerna man lyssnade med honom, så får man ju lov att tänka bort Ronny och Ragge. Det är ju svårt att sitta med en seriös deckare och ha Ronny och Ragge på näthinnan. Ja. Men alltså... Nu efter, alltså, de finns ju inte där. Alltså. Nej, det där är ju lite fascinerande hur det kan bli liksom, att vissa människor, även antal författare och annat, liksom, man blir väldigt lätt inplacerad i ett fack. Och där, det kan vara oerhört svårt att ta sig ur det där. På liksom, så det, absolut, för det var ju också den liksom spontana som jag fick när någon frågade, ja men vem ska läsa en bok som ljudbok? Ja, det blir Fredrik Granberg, ja, Ronny och Ragge liksom. Så jag tänkte, men vänta nu, det var ju 15 år sedan. Men det sitter kvar. Och det var 40 år sedan, det var sex, så. Ja. Nej, men det var kul, för ett antal år sedan så ringde man så där från Aftonbladet, så. Ja, sen här är vad han nu hette från Aftonbladet. Ja, hej. Ja, vi tänkte göra en grej. Så om Xerxes var det ju 30 år sedan den gick. Och då kände man liksom, nej. Jag trodde det var något sådär, va? Något annat. 30 år sedan. Det är någon som har räknat fel. Ja. Vi tänkte att vi skulle avsluta med en liten fråga om bokåret 2023, om ni bär med er någon specifik bok som ni läst eller lyssnat på som betyder lite extra. Man får säga sin egen också, men det är lite tråkigt. Ska jag? Ja, du börjar. Eller? Ja, men jag har ju ett par stycken sådär. Jag har flera liksom, men jag börjar att säga Ett ord för blod med Faiza som tycker jag är oerhört stark. Jag känner ju igen mycket av det som hon pratar om. Det periodvis blir väldigt, väldigt jobbigt för mig att lyssna på, för att det är så nära den verkligheten som jag jobbar i. Men jag känner ändå att jag vill verkligen rekommendera den. För den ger ju ett nytt perspektiv också. Oerhört så. Sen på ett personligt plan, Kramen från helvetet av Victor de Almeida. Jag har en bakgrund tillsammans med Victor. Back in the days träffade Victor för första gången sedan han blev nykter på bokmässan i år. Det var ganska omtumlande. Den kan jag relatera till utifrån att jag har liksom en historia och kan se på det och framförallt glädjas med Victor som har kommit ur det på ett sätt som jag, om jag ska vara ärlig, aldrig trodde att han skulle göra. Sen så är det en herre som sitter bredvid mig här som har skrivit en bok. Ja, det är inte och jag skriver inte böcker. Det är den här herren som har skrivit en bok om en dam som heter Edda som ger sig in i gamingvärlden. Och jag ska förklara nu för er varför jag tycker att den är så genial. Det tycker jag verkligen att den är. Den är rolig, absolut. Och den är liksom spännande och den griper tag i en liksom så på ett roligt sätt. Men det finns en liten sån här sak som jag tycker i den här boken som verkligen ligger nära mitt hjärta. När jag är ute och föreläser så här för barn, ungdomar, föräldrar och så vidare, så får jag ofta så här frågan, men hur ska man göra för att inte ens ungdom ska hamna i problem och så vidare, hur ska man göra för och då har jag en käpphäst, och det är så här: ni som är vuxna föräldrar, medelålders far- och morföräldrar,
ni måste in i barnens värld. Mm. Ni måste lära er. Ni måste skaffa samma appar som dem. Ni behöver inte adda dem och bli kompisar på TikTok och på Snap och allt det här. Men ni måste liksom in i deras värld och förstå den. Och det tycker jag är väldigt häftigt med just Edda. För att det här har vi en senior som verkligen kliver rätt ner i ungdomarnas värld. Och det tycker jag, det är väldigt häftigt. Och jag tror att det är liksom ett så här allmänt livsråd till föräldrar och vuxna där ute. In i ungarnas värld. Ursäkta att jag säger ungarna, men ni förstår vad jag menar. Ja, så. Ja, jag måste säga grejen när du sa det där med Viktor Almeida här. För den som tänker att Lennart är nog en sån här som tycker om att slå hårt med batong. Gud släckte ljus. Alltså nu är vi där igen med Saida. Vad är det som händer? Ja, funkar det nu? Ja, det funkar det. Jo, för den som tror att Lennart Karlsson är en sån här polis som tycker om att slå hårt med batong. Så vet så är det jag precis det han är. Ja, jag vet ju inte så mycket om det eftersom jag aldrig varit med när han är polis. Men till exempel när vi träffade Viktor Almeida på bokmässan. För Lennart och jag var där två dygn. För jag tänkte att jag älskar bokmässan. Och jag ville liksom visa Lennart hur det är där. Mm. Och då skulle Viktor Almeida prata nere på golvet liksom. Så har vi Mondials monter. Och då sa Lennart att honom har jag gripit många gånger på Sergels torvet. Han var ju väldigt illa där annars. Och narkoman. Ja, men han känner inte igen mig sådär va. Men han stod ändå kvar och kollade sådär va. Och sen fick de lite syn på varandra. Och det dröjde inte längre förrän de stod och kramades där va. Och jag tycker det där är så gripande. För jag ser hur berörd Lennart blir av att det har gått bra för någon som han har jobbat med eller gripit. En annan gång var vi på IOGT så kom Lennart och sa, fan det är en här som jag liksom har haft gripit många gånger, vet du, han är nykter nu alltså. Han är helt nykter. Men vem är det? Och sa jag, nej, det kan jag inte säga. Sen kom den personen fram och så. Men Lennart har ju sagt att jag ville bli socialarbetare när jag kom till Stockholm. Och det är liksom, jag tror att Lennart är en socialarbetande polis som vill hjälpa människor. Det är väl en bra egenskap. Ja, det är en väldigt bra egenskap. Och jag är ju en liksom, har ju också det här sociala, så att när jag ska tipsa om bok så ska, min fru tycker inte att jag ska säga det här, men jag gör det ändå. För hon tycker det är så inställsamt. Men jag skulle vilja prata om samtliga utgivna böcker av Camilla Läckberg. Jag tycker det är fruktansvärt att hon blir påhoppad som hon blir av gubbar. Alltid av gubbar. Hur många miljoner hon än har tjänat på sina böcker så lägger hon huvudet på kudden och känner saker och tänker på saker. Och jag tror inte att det alla gånger är så roligt. Sen som hon framställer sig på sociala medier och allt sådär. Det är en annan sak. Jag tycker det är fantastiskt att hon orkar kämpa vidare. Att trots att hon får så dåligt av så många recensenter, gubbar oftast, så kämpar hon vidare. Jag har en stor beundran för Camilla Läckberg. Jag tycker hon är... Ja, jag känner henne absolut inte, men hör av människor som träffat henne att liksom hon är så omtänksam och hon är så vänlig och trevlig. Ja, så jag får tipsa om Camilla Läckberg för att jag tycker hon är en fantastisk människa som orkar det. Det tycker jag, att gå ut på Camilla Läckberg tycker jag... Den är lite oväntad. Ja. Mm. Vi var ju lite fint. Oroliga faktiskt. Det ska vi, alltså, det går inte att komma ifrån att vi är vita gubbar över 50, jag också över 60. Att det skulle bli så där att folk skulle gnälla och klaga på oss över att vi är vita gubbar som skriver om Sarin Kadri från Afghanistan. I den tredje boken så handlar det om ett, om man säger, gängkriminella ifrån Västafrika. Och de är inte
kritvita till så, va? Kommer det bli liksom sådär, vi är fascister för att vi vill beskriva någonting där människor är svarta? Jag vet inte, men då får det bli så. Man kan inte backa bara för att man eventuellt kan få kritik för någonting. Nej, alltså jag märkte, jag skrev en, det var en kille som skrev i någon morgontidning och han var liksom kanske född i Sverige men av, som vi säger, utländska föräldrar. Och då tyckte han att när Snabba Cash gick, och det blev så populärt för att det var så bra, va? Så började folk att härma liksom, hej bror, jag är från orten, bror. Så. Och det där tyckte han så illa om. Och då skrev jag ett litet inlägg om att man härmar ju dem för att man tycker de är så bra i serien. Mm. Det är därför, på samma sätt som när Robert Gustafsson säger, nej, jag är inte bitter. Mm. Så här har man fått det, för man tycker att han är så bra. Mm. Och sen var det människor, ganska många, som skrev liksom att jämför du med den så som människor har det i förorterna med Robert Gustafssons jävla larv. Och liksom, det var någon som skrev att jag, när jag utbildade mig till terapeut så gick den här personen året efter mig. Jag har aldrig pratat med henne. Hon är mörkhyad och skrev att jag var en person som mådde väldigt dåligt, som hade stora problem och han verkar inte ha gjort någonting åt det. Alltså det blir så där. Jag tycker det där är sorgligt. Man måste enas. Jag är ju Karlbergian. Anders Karlberg, så han skulle leva nu. Det är väldigt synd att han är död. För att han var en människa som ville ena folk. Han ville att punkar och bankdirektörer skulle träffa varandra. Inte att man ska dra ifrån varandra. Va? Det tror jag är viktigt. Att mötas, inte att dra ifrån. Det säger vi skål på, Tannenfall. Ja, skål. Tack så mycket för att ni ville komma hit. För att vi fick komma hit. Ja. Vi är jätteglada för det. Och jag ber om ursäkt för allt trams jag har sagt. Ja, är det skådebröd? Nej, nu är det fika dags. Får man det? Jajamän. Nu är det kaffe och fika. Kaffe.